China. Aleo, aleo. Aleo, aleo, aleo. Arigato, motherf***. Hej guys! Nej, idag ska vi göra smoothie challenge. Idag ska vi göra en smoothie challenge. Det här är då våra ingredienser. Här har vi banan och hallon och äpple. Och sen har vi kefir hallon, en chokladdryck och en Bearbells protein pudding. Coconut Dream. Oj, fokus. Hallå, så. På den äckliga sidan har vi brysselkål, pesto, krossade tomater. Det här är kokosmjölk som jag har lagt i ett glas så här från en konserv. Oj. Nej. Oj. Oh, ja. Men där är kokosmjölk bra. Fia torkar. Där är kokosmjölk. Den där. Sen har vi senap och vi har ketchup. Woohoo! Och vi använder oss av mix and go. Hoppas jag vinner. Måste ha alla de här. Kör vi! Let's begin! Kör vi! Got some smoothie! Okay, jag börjar. Jag tog den först. Nej, men det är inte okej alltså. Det är första jag tar. Och jag... Vad fick du? Brysselkål. Och jag fick kefir. Vänta, min favis. Vitgul. Det är så gott. Nästa. Det är som tobo speed. Banan! Ja då! Banan! Oh. Och så fick jag äpple. Banan och brysselkål. Okej. Nästa idé. Ge mig chokladdryck. Nej. Ja! Skål! Kör vi! Jag tar lite av det här. Nu kommer min säkert bli rosa bara för att jag har varit. Oj! Nej! Så. Okej. Okay. Är det redo? Nej, vadå? Var? Yes! Jag måste ha på igen. Nej! Ketchup! Ja! Nej, det är inte så farligt. Ketchup! Stil. Alltså nu blir det bara, det blir en tesked. Hallon och pesto. Okej, är det jag med? Jag behöver inte med en fyllning. Jag vill inte ha senap. Jag vill inte ha... Nu fixar jag. Senap och pesto. Banan och brysselkål. Yes! Chokladdryck. Jag har glömt skriva en ingrediens. Ja, du ser. Den tar den som... Just det. Vi glömde skriva en lapp på den här. Men det gör inget. Fia får den helt enkelt. Om inte du. Ja, det får du. Kokosmjölk. Okej. Ja. Kokosmjölk fick jag. Och Fia tar den sista. Jag tar Barbells. Och detta är faktiskt också Coconut Dream. Hur mycket ska man ta av det här då? Det här är hårt. Ska du ha det? Ja. Jag tar två stycken.
år. Okej, vad är ingrediensen nu då? Vi har smoothies. Då, okay. Yes. Fia börjar, vad har du i din smoothie? I min smoothie har jag ketchup, jag har kefir, äpple, jag har krossade tomater och det är Barbells coconut cream. Okay. Jag har då pesto, kokosmjölk, senap, hallon, banan och brysselkål. Så, riktigt. Det ser så gott med smoothie. Okej, vi ska mixa. Kör vi! Kör vi! Aj, så fan. Inte så här. Så. Men den har i alla fall en fin färg. Ja, nu ska vi dricka. Yes. Okej. Okay. Skål. Skål. Den här är ju jätte... Men det är bara att ta den. Alltså lyssna! Min är jättegod. Är den det? Ja. Nej. Vad fan har du i? Vad har du i? Åh, mycket. Mm. Vi byter. Nej, jag kan inte. Jag vet. Den här är god! Du nudde inte ens läpparna! Du måste ta en slev! Du måste göra svart! Annars är det jättedåligt! Åh! Alltså det är så... Nej men jag vet! Det är brysselkål! Alltså den som... Om vi ska ha ett pris på vem som vinner här, då ska priset vara riktigt jäkla bra för att jag ska lägga upp den här. Kolla, du kan inte göra det. Det är en sån jätteäcklig gegga alltså. Jag kan inte kräkas framför folket. Så, kör vi, sista. Det var väldigt kul. Min är bra. Min blir skitäcklig. Precis vad jag trodde att det skulle bli. Och min är god. Fia skulle gå. Så nu vet ni att ketchup funkar ihop med kefir. Det gör jag. Tack så jättemycket för att ni tittade. Hej hej, ha det så bra. Okej. Löjligt. Woho! Made it. Nej, jag filmar inte. Jo, det gjorde jag.